Jag blir fall på eget grepp där du. Ja, ja, jag känns då på 800 på sopraner. 800 på sopraner. Och det gör du ju alldeles rätt i. Nu, Myggan. Nu blir det enmansshow här ett tag, för det här svaret är reserverat för dig. 5100 kronor har du. Hur vill du satsa dem? Ja, 1000 spänn. 1000 spänn satsar han, och du får den här dubbelchansen då. Arkansas född sångerska, bosatt i Schweiz och gift med en svensk. Vem är vad, vilken är? Jag kan inte. Ja, vi beklagar detta. Vem är Barbara Hendricks? Barbara Hendricks. Vi beklagar detta, och det här fick vi lämna ytterligare också på grund av lite mycket prat, för vi måste ju hinna med finalen. Ja, här står de, och vi tänker spela final. Nu ska ni få se hur dessa underhållningsvärldens historiker och giganter kommer att göra upp om stormästerskapet i Jeopardy. Ni ska alltså vara vänliga nu att inledningsvis satsa era pengar. Ni satsar hur mycket ni önskar. Ni skriver ner det på era skrivtablåer framför er. Och ni ska satsa på ett visst ämne. Ni ska få reda på det nu. Asien heter ämnet. Varsågod och gör era insatser, så ska Stefan berätta om priserna. Från vattnig äggkokare till fullödig gourmet på 30 sekunder. Vår tredjepristagare får fritt plocka moderna och löjligt trendriktiga köksredskap på vår bekostnad. Vår tredjepris är serverat. Vår andra pristagare får chansen att vila ut på ett lyxigt hotell i Sverige eller i någon av Europas storstäder. Ett dubbelrum, god mat och en skvätt hyfsat vin. Där har ni vårt andra pris. Ja, där har ni hört lite grann om de priserna där. Övernattning för era uttröttade kroppar eller laga mat själva. Nu ska det handla om pengar, om stormästartiteln, och ni ska besvara den här svaret med en rätt formulerad fråga, alltså en komplett fråga, mina herrar, vill jag upplysa er om. Och svaret, det sista svaret är, ni har 30 sekunders betänktid från och med att jag börjar läsa, och svaret är Thailands tidigare namn. Thailands tidigare namn. Varsågod och skriv, glöm nu för allt i världen inte att formulera det som en fråga. Betänketiden är slut. Vi ska se vad ni kan om Asiens geografi och namnen på orterna där. Lars-Göran, du har ju ryckt upp det ordentligt. 1600 kronor. Hur har du satsat dem? Det är inte mitt ämne, så jag satsar 300 bara. 300 bara? Hela smålen är benekar sig inte. Får jag besvära om frågan? Vad är Siam? Siam är korrekt. Du tjänar alltså 300 kronor till. 1900 kronor. Bengt då, det har gått lite bättre för. 3900 kronor har du. Hur har du satsat? 1000. 1000 har du satsat också. Det är försiktiga egentligen, men de små bokstäver är det också. Frågan. Vad är Siam? Korrekt! 4900 kronor och i ledningen för tillfället. Men nu ska vi se här, han som har mest i plånboken för närvarande. Myggan, 4100. Hur är de spenderade? Ja, jag vågade ju inte mer än 500. 500, man har väl, vilka snåljåpar är. Småland. Ja, det är tydligen allihopa här förefaller. Och då får jag besvära om frågan. Vad är Siam? Det är korrekt, och med 500 kronor blir det 4600 kronor. Bengt har vunnit på grund av den järvade satsning. Bengt Hallström är stormästare, varsågod och kom hit. Bengt. Tack så mycket Lars-Göran, tack så mycket Myggan. Bengt, du blev stormästare. Ja, du kan titta själv, 4900, 3600. Han satsade så stolt på det. Så Bengt Hallström är alltså underhållningsvärldens stormästare i Jeopardy. Nu får vi se om pengarna räcker till nästa omgång ifall du blir med i finalen. Det beror på de andra, men det tror jag att det blir. Thank you.